Hej och välkomna tillbaka i en ny video med Fixa med Per. Först, jag måste bara få säga en sak. Först utav allt, tack så himla mycket alla ni som gillade den här videon med produkttesten utav Gör det med RVs alla saker. Otroligt kul med så mycket respons. Otroligt kul med så många tummar, både upp och ner. Och även alla ni som började prenumerera på kanalen. Det är så himla roligt. Det är så himla roligt. Vi är ju några stycken såna här hemmafixare. Jag fick tipset om att skaffa en mikrofon till kameran. Jag kan ju ingenting om sånt här. Men jag har köpt den. Så idag tänkte jag att vi ska packa upp den. Och se om vi kan få den till att fungera. Här har vi lådan. Jag beställde en mikrofon ifrån Dustin. Ifrån Boja. Vet egentligen ingenting om det. Jag blev rekommenderad en annan en. Den fanns inte att köpa. Så jag hoppas att den här också är bra. En liten fin plastlåda. Så någon förlängningskabel till mikrofonen. Det där ska nog kopplas till kameran, tror jag. De här puffar för själva micken och lite hållare. Sändare eller mottagare, jag vet faktiskt inte. Vi får se. Jag ska ta och läsa lite om hur man kopplar ihop det här skiten. Så gör vi en test. Vi är strax tillbaka. Bing! Test 1. Bam! Så var vi tillbaka. Alltså det här blev ju väldigt bittert. Det blev fruktansvärt jävla bittert. Kolla här ska ni se. Mikrofonen på en trådlös sändare. Allting är helt okej. Ser jättebra ut. Det är bara att slå på. Mottagaren. Helt okej. En sån här 3,5 för att koppla in i kameran. Du har även möjlighet till en sån här stor kontakt och koppla in det i din videoutrustning. Jag tror jag byter kamera. Kolla här. Så, vi är på telefonen istället. Det här är kameran jag har filmat med. En Canon Ligeria HFR36. Kameran jag köpte till min dotter för några år sedan och hon tröttnade på att använda den. Och sen när jag upptäckte det här så har jag börjat utnyttja den. Hittar ju här en 3,5 plugg att stoppa i utrustningen i. Jag gör det och så ska jag testa och filma. Och ja, som ni såg, det kom inget direkt ljud ut. Och så började jag läsa lite noggrannare. Alltså jag är ju halvblind. AV out. Och hörlurar. Det är fan ingen ingång. Det finns en HDMI. Men också en utgång. Och så en USB. Jag har inte fått fram vad den kan göra. Men den verkar inte vilja ta emot ljud. Ingenting på ovansidan. Ingenting på baksidan heller. Det här är liksom kört. Jag har de där två mikrofonerna här framme. Och jobbar med. Så jävla bittert. Riktigt, riktigt jäkla bittert.
Fan vad sur jag blir. Ett. Mikrofontest 1. Ja, jag vet ju inte om det hörs. Jag provar att gå lite längre bort. Jag ska se. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Vi kollar hur det gick. Den här iPhone-sladden, den här du sätter det istället för en högtalaringång slash utgång mikrofon. Jag vet inte om iPhonen har stöd för det. Det funkar i alla fall inte med den. Så du har en mikrofon som varken funkar med kameran eller med telefonen. Det känns lite bittert. Det måste jag ju faktiskt erkänna. Å andra sidan, vad fan, jag kunde väl kollat lite noggrannare innan jag köpte grejerna. Ja. Ja, vad fan ska jag säga? Ja, men det är fredag, herregud. Det är ju inte ens Let's Dance på tvn ikväll. Livet är inte alltid roligt, men det är inte så jävla jobbigt heller. Man får trösta sig med det. Det finns väl nya kameror att köpa. Någon gång har jag säkert råd till att köpa en kamera med mikrofoningång. Och den dagen så har jag en mic att ha till den. Är det någon som vet vad det funkar med de här GoPro? Funkar det HD? Men det kanske är värdelöst att sitta och filma hela videos med. Det kanske är någonting man har. Har du ett förslag på vad jag ska ha för utrustning? Kommentera här nedan. Och ja, det är väl inte så jävla mycket att gilla den här filmen. Men skulle du få för dig att du tycker synd om mig, så ge mig en tumme upp. Och ger du mig en tumme ner, så vet jag att du inte tycker synd om mig. Ha det gott där ute. Det kommer nog en motorcykelfilm snart. Jag har 2 stycken som nästan är färdiga, och så har jag en tredje på gång att göra. Efter det så kommer det nog bli lite mer bilfilmer. Jag har ett par projekt jag ska göra både på min bil och dotterns bil. Och så ska vi göra någon mer produkttest naturligtvis. Jag har ju faktiskt en på gång. Okej! Okay. Jag hoppas att... Nej, det fan vet jag vad jag hoppas. Vi syns snart igen. Ha det gott. Hej då.